Start om 100 meter. Starten har gått i dagens åttonde lopp. Vår galopp för 7 Never Heard och vi in mot ledningen 4 Big Love. Får snett utvändigt 6 Mickey Scott. Invänder sedan 1 Texon Pride i par med 10 Nellis Rose. För det andra spår 8 Miss Orion har invändigt 3 Carolo Queen. Nu har vi 5 Bali Bali. För 9 Steel Kings Lady, 11 Kaba Hornline. Avsluta gör 12 Popshop. 4 Big Love i täten strax uppe för passering 500 meter. Öppningen 1.16. Nummer 4 Big Love alltså i täten har utvändigt 6 Mickey Scott. Ryggledaren 1 Exxon Pride har utvändigt 10 Nellis Rose. Varet efter 3 Carola Queen, 8 Miss Orion. Nu har vi 5 Bali Bali för 12 Popshop som utvändigt har 9 Steel Kings Lady, avslutar klungan gör 11 Cleo Hornline. Det är nummer 4 Big Love i täten, 6 Mickey Scott utvändigt, ryggledaren 1 Texon Pride har utvändigt 10 Nellis Rose. På väg upp för att passera 1000 meter med nummer 4 Big Love i täten, Mickey Scott utvändigt och varvet öppnades efter 1.17, då var det galopp för 12 Popshop. 4 Big Love håller täten, 6 Mickey Scott utvändigt, ryggledaren 1 Texon Pride om han är inne i sista kurvan. Då kommer attack i tredje spår från 8 Miss Orion. 4 Big Love alltså i täten, 6 Mickey Scott snett utvändigt, tredje spår 8 Miss Orion, ryggledaren 1 Texon Pride. Det är nummer 4 Big Love som har dryga längden till godo på 1 Texon Pride, längre ut 8 Miss Orion. Svänger in på upploppet så är det ett par längders ledning för nummer 4 Big Love. Sen har vi 1 Texon Pride, 8 Miss Orion. Det är 4 Big Love. Fortfarande ett par längder för Texon Pride, Miss Orion, 4 Big Love. Och det kommer att bli seger för nummer 4 Big Love. Och Stefan Hovling.